sen på Spelsnack avsnitt 483 och idag är det jag Jimmy och med mig har jag Amanda. Goddagens. Och Oliver. Goddagens. Ja, eller kvällens som man också borde säga. Ja, ja. ja, fast ja, jo. Solen skiner fortfarande så att. Men det är kväll. Ja, det är det. det. Godkvällens. Lite, lite jobbigt annars om det är så här att om solen skiner så kan det inte vara kväll. Så att numera hemma hos Stefan så blir det aldrig kväll. Det är Nej, liksom. Han bara. It's unt. morning all the time. Och på vintern blir det the long night. Ja, ah, ja, men precis. Då är det bara kväll. Var det en <laughs> aluminiumburk? Alltså, du fan vad dåliga jag är. är. Världens sämsta poddare. Mm. Hur, hur, hur är det gifta livet? Det fungerar fint. Ja. Det är inte så stor skillnad. Ni har inte skilt er? Nej, det har vi inte. Nej. Och det har varit väldigt... Eh, civiliserat. Ja, ja precis. Har varit väldigt civiliserat. Nej, men det har, varit, det har varit en lite galen månad med tanke på att vi är typ, alltså det har varit firande typ 30 dagar i sträck. Ja, men precis. Först så var det ju mina föräldrar som firade 35 år i bröllopsdag. Sen så gifte vi oss. Sen så var vi iväg på Island. Sen fyllde du år. Ja, precis. Och vi har firat dig två helger i rad dessutom. Ja, och jag blir firad på jobbet också. Och så hade vi svensexa, i och av april, men liksom det har varit non-stop av grejer. Så att, men det har varit trevligt. Ja, men precis, Det är lite det som har gjort också att jag har faktiskt inte orkat påbörja något nytt. Jag laddade ner både Planet of Lana och Cassette Beasts för jag tänkte att de här kommer jag vilja spela förr eller senare. Men jag har inte startat något av dem för jag tycker att det har varit en sån perfekt kombination nu när man liksom börjar komma tillbaka till lite mer vardag, även att det finns lite helgdagar här och där. Att kombinera Beat Saber där man ändå får röra på sig och eh, får jobba lite med rytm och sedan så har man pussellösningar i Grindstone. Ganska så simpla sådana men det är fortfarande liksom väldigt roligt att bara plöja till platen med det spelet och väldigt anspråkslöst. Så jag känner att den kombinationen har funkat väldigt fint. Och sen så kommer ju Diablo 4 imorgon som du och jag kommer spela tillsammans Jimmy. Ja precis, det ska bli kul. när har du spelat en hel del Beat Saber. Ja. Du gillar det fortfarande? Jag gillar det fortfarande. Alltså Jag köpte lite nya låtar häromdagen faktiskt. För Jag kände att... Jag köpte ju Lady Gaga-kollektionen från början med låtar. För att Jag tyckte att det var liksom det som verkade mest lockande rent musikmässigt. Och Jag tänker liksom i kombination med rörelse också. Så kändes det som det som var mer fungerande för formatet. Jag gillar ju Queen jättemycket också men samtidigt kände jag att det fanns flera låtar som jag gärna hade bytt ut där som jag tycker kanske är lite sega. Flera låtar som jag hellre hade haft med. Så jag köpte faktiskt några Queen-låtar istället styckvis då. Eh, Another One Bites the Dust till exempel Bohemian Rhapsody, Don't Stop Me Now. Jag är så fascinerad över att du tycker att Another, Bites, Another One Bites the Dust är en bra låt. Jag tycker att det är en bra låt, jag men tycker det är för typ att jag du diggar du basen plus du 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 att det dessutom är en väldigt bra Beat Saber-låt. Ah, jag tycker det är typ en av deras sämsta låtar. Men jag känner liksom, jag vill inte köra We Are The Champions i Beat Saber. Det känns verkligen så osexigt. Den var svår på Hard. Men det är en ganska så seg låt och sen så tycker jag ju att We Will Rock You är en extremt överskattad låt. Ja men den är lite tråkig men ändå. Another, Dust, Another One Bites the Dust var inte den inte typ känd för att han, var det trummisen eller basisten som bara, jag vägrar spela den låten. Jag vet att bandet blev oense över den och att en i, i gruppen var så här, jag vägrar spela den. Jag kommer inte ihåg vilken låt det var faktiskt. Det är Another One Bites the Dust. Ja, ah, du är säker på att... Ja, ah, jag är det. säker på att är den låten. Jag vet, vet dock inte vem det var som vägrade spela på den. Ah, Okej, okay. men jag diggar ju liksom det där. Men det är ju samma sak Under Pressure. Som de eh, gjorde tillsammans med David Bowie där. Diggar också där. Another one bites the dust känns som att det är liksom en låt bättre lämpad för Beat Saber. Än vad We Are The Champions är. Men, men jag har inte Definitivt. spelat Definitivt. Men den är liksom, det är som sagt det är en groovy bassline. Och, och, och... Men... Jag känner inte varken bu för den. Däremot så, alltså jag måste försvara We, We Will Rock You, det är en, det är en enastående låt. – alltså, Jag säger inte att det är en dålig <laughs> låt, jag tycker bara att den är väldigt överskattad för det känns liksom som att det är den och Bohemian Rhapsody som många förknippar med Queen på något sätt. Men Queen har ju gjort väldigt många bra låtar. Alltså jag tyckte den, den låtlistan som de släppte till Beat Saber där prickade de i alla fall in typ, de största hitsen. Men alltså, det finns i alla fall tre låtar som jag hellre hade haft med än flera av dem på, äh, på låtlistan. Och det är Radio Gaga till exempel, I Want To Break Free och Innuendo. Ja, också hits. Ja, inte Innuendo kanske, men Radio Gaga och um... I want to break free. Ja, just det, det är, ju, är ju ändå kända. Liksom. Mm, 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 mm. Men en sak man jag säga med, med Beat Saber, för att, som sagt jag har inte spelat mycket VR alls liksom, sen vi köpte Playstation VR 2. Och nu har jag liksom spelat lite Beatsaber och jag känner att, alltså, att jämföra hur Beatsaber fungerar på uppföljaren än liksom det förra headsetet, det verkar man ju verkligen vilket mycket bättre headset tvåan är. Liksom, Kontrollerna alltså också kan jag tänka mig känns. Ja, kont Kontrollerna är mycket bättre. Jag behöver heller inte tänka så att oj det kom in lite solljus i rummet. Nu funkar ingenting längre. Sen så eh. spelar vi nu också på sommaren vilket gör att vi ungefär 70 procent av dygnet har det fördraget i vardagsrummet. Ah, ja, men det, det, alltså det, det, jag hade ju också ganska bra eh, mörkläggningsgardiner i, eh, i min lägenhet. Eh, och det räckte liksom att typ en ljusstrimma kom in och, och träffade fel så var det liksom kört. Då kunde inte kameran hitta eh, kontrollerna och liksom helt. Jag kommer ihåg när jag skulle spela No Man's Sky. Då fick jag, jag fick vrida huvudet liksom mer och mer åt höger. Så att mitt liksom normalläge var att jag hade huvudet 90 grader åt höger. Ditt normalläge var nackspärr. Ja, ja det var inte skönt. Uh, och, och det, det problemet finns ju inte här. Uh, och, sen jag tänkte, alltså, och så tänkte jag så, skärmen är ju så mycket skarpare. För det kände jag när jag liksom började med Horizon. Jag, bara här, jag hade nog väntat mig att det skulle vara lite skarpare. Men när man fick jämföra liksom med ett spel som jag spelar på båda plattformarna då så blir det verkligen så att okay, men det är verkligen ett stort lyft. Så det var kul. Det är en markant skillnad i crisp så att säga. Ja, precis. Nu hade jag ju bara önskat typ att Super Hypercube kom till Playstation VR 2 men det lär ju inte hända så att, eh, det är tråkigt. Ett problem som jag har, jag vet inte om det har med liksom så här kalibrering att göra eller sådär men varje gång jag startar Beat Saber så är det liksom som att högerarmen slår i en osynlig vägg konstant. Vänsterarmen har inte det problemet. Och Grejen är att jag har liksom ställt om det här gång på gång, startat om, ställt om. Det blir lite bättre men generellt sett så är det liksom utgångspunkten och det är väldigt störigt. Man kan behöva resätta, du kan behöva sätta vart, vart headsetet har ditt normalläge. Om du håller in på optionsknappen. Då... Det hjälper inte. Ah, okay. för det, jag hade samma problem som dig. Och sen så... Jag har gjort det gånger, ah. funkar inte. För att, eh, jag gjorde så att jag ställde mig mer till vänster så att jag inte står mm. nära gränsen. Och sen så resätter jag, det, det hjälpte. Ja, nej, men det fungerar inte för mig för att jag har ju liksom ingenting till höger. Alltså, vi står ju på samma ställe. Men samtidigt så är det liksom en fri yta där. Det är ingenting jag kan slå i. Det närmsta jag kan slå i det är lampan och den är rakt fram. Jo, jo, men liksom. jag, jag, jag tror att spelet när jag sätter ut din play-area så kan det ändå hända att, att du får inte ha hand, handen över där för att soffan kommer. Typ. Ja nej, men Det är väldigt mystiskt i alla fall för att det händer 99 procent av tiden. liksom att jag lyckas gå in i den här osynliga väggen och då ser jag liksom helt plötsligt någon form av typ rött rutnät eller någonting sånt. Ja, precis. Ja, då, då är det jättesvårt att man se riktningen på de här kuberna som man ska träffa men det är fortfarande jätteroligt. Däremot så blev jag väldigt förvånad igår för att jag var helt övertygad om att jag hade liksom träffat alla kuber genom en låt och sen så hade jag missat den. För jag vet inte vad det var för någonstans. Det är jättelustigt för att jag tycker ändå att jag brukar vara ganska som med i matchen på när jag träffar och inte. Men som sagt, alla kan ju göra små misstag utan att märka det naturligtvis. Men har ni några favoritlåtar i Beat Saber? Alltså jag har väl inte kan alltså ju jag, jag tycka att vissa av originallåtarna är bra men spelet lyfter ju när man kan köra den musiken man har köpt. Det är inte samma sak att köra de liksom andra låtarna. Det, det är kul att köra låtar som man liksom känner igen. Jag, jag har inte köpt någonting. så Jag har bara spelat de usla låtarna som spelet kommer med. Men... Alltså det finns inte så många paket som jag... Alltså Queen, jag gillar Queen. Jag, jag, jag tycker Lady Gaga är... Alltså jag respekterar henne som artist även om liksom pop inte är min genre. Så alltså, min genre är ju hårdrock och, och det är kanske inte den bästa genren för den här typen av spel som är väldigt liksom... Rytmigt. Alltså Rammstein hade varit perfekt. Om de hade släppt en Rammstein-samling med grejer. Börja köra hast och, och, och skit. Det hade, det hade varit awesome. Du, du skulle ju att... kunna spela Green Day. Ja, nej. för fan vilket skräpande Helvete. Alltså jag köpte Jävlar. Holiday. För jag tänkte att den kommer nog kanske vara liksom lite drag i alla fall. Det var den lättaste låt jag har kört. Ja, holiday alltså... är väl ganska långsam? Nej, det är den inte. Kanske jämför det med någon annan. Jag är, som sagt, alltså Green Day är verkligen så här epic hack för mig, men Linkin Park är väl det närmsta de har som, som är typ liksom i min... Nirvana min finns också. Vatten. Ja, Nirvana, ja men precis. Ja. Smells Like grunge. Teen Spirit var också lätt. Den köpte jag också. Ja, men du får öka svårighetsgraden. Ja, jag vet, men jag vill ju köra på normal först så jag verkligen känner att jag Ojo, men, när du, men när du kommer så här att nu är det, det lätt. Då har du ju en liten vinkling om att nu är det dags att switcha upp. Jo men precis, men det finns ju fortfarande vissa låtar som jag vill klara till 100 procent på normal innan jag känner att jag liksom ska lyfta upp mig till svårare svårighetsgrad. För att så bra är jag i ärlighetens namn inte. Däremot så känner jag liksom att Born This Way, som jag nämnde förra veckan, av Lady Gaga, alltså jag är inget Lady Gaga-fan på något vis. Det är liksom inte musik som jag lyssnar på. Däremot så tycker jag att den passar just den här spelgenren väldigt bra. För att det är liksom väldigt bra rytmik i alla låtar egentligen. Så det fungerar liksom i den här kontexten. Så den tycker jag väldigt mycket om. Jag tycker faktiskt om Fallout Boys I don't care också. Den har också ganska bra drag till sig. Sen ska vi se, Another one bites the dust tyckte jag mycket om när jag körde den. Just för att liksom basen är så tydlig. Och Det gillar jag också, att man liksom känner att man verkligen rör sig med musiken. Så att det liksom inte är bara är att man står där med ett par döda pinnar. Utan att man liksom får en följsamhet. Sen den här BTS-låten Boy with Love också. Musik att köra tycker jag. Det var en bra sväng. Jag hoppas det kommer lite fler musikpaket och sånt. Jag vet ju inte liksom hur... Ja, men med Lite mer variation. Jag hade gärna sett släpper... liksom, att... Eh... De släppte större variation på musiken. Alltså nu säger jag inte att det är väldigt eh, lika musikstilar som redan finns, men jag hade gärna haft liksom lite annan typ av musik kanske. Eller du får välja ett, ett bredare spektrum. Alltså Jimmy var ju Naked and the Dead, eller nej, Naked and the Famous. Vi är mm. Naked and Famous. De nakna, Ja, jag hade lätt velat ha The Naked and Famous men de får inte finnas någonstans. Det är jättetråkigt. De Varför inte då? Får? Att, för att de, de var liksom så här väldigt pepp, så här heta typ 2012, 2013 liksom med deras skiva och sen dess liksom, det finns det är liksom inga, de hamnar inte någonstans. De var i SSX-spelet från 2013 okay, menar, och de var i Forza Horizon. Du menar Horizon. att de inte är tillåtna? Nej, det lät... nej, utan det är bara det att det, det, det finns inget intresse för det tydligen. Nej, Eller jag vet. Det lät som att du sa ja. att de får inte vara... Jag bara okej. Okay. Ja, men precis. Jag hade samma sak, så det var därför jag ifrågasatte liksom, varför. Det är en jättesvår fråga, Oliver. Alltså, Biffy -Clyro. Jag lyssnar ju på väldigt... Alltså, det är ju det enkla svaret om man liksom går på vilket mitt favoritband är. Ja. Men sen så finns det ju liksom andra band som kanske har en annan typ av musik som passar liksom själva ändamålet bättre. Jag är väldigt kluven men hade jag liksom velat ha, ha in ett album i uh, Beat Saber, då är det ju Sayonara Wild Hearts, såklart. Det hade ju funkat ja, jättebra. Jo, det hade funkat bra. Paramore hade också varit nice. Men De är okej. Okay. Alltså, det är ett ganska så bra band men jag vet liksom inte riktigt uh, om jag hade på med det. Arcade Fire har en hel del bra låtar som skulle kunna vara med där också. The Va Killers. Vad hade du velat ha, Oliver, förutom Rammstein? Då? Ja, Rammstein är mitt... Alltså, det, om man kollar typ mitt favoritband Opeth. Ja. Så Det hade inte gjort sig bra i Beat Saber. Liksom, typ, Deras alltså genomsnittslängd på låtar det är typ så här tio minuter. Alltså, och det är så här riktigt jävla avancerad prog. Ja, man, man, kör, man kör en låt och sen så bara... Ja, ah, det räcker nu. Ja... Um... Det gör sig jävligt bra i... Alltså mycket, mycket sån liksom metal som jag älskar gör sig jävligt bra i Guitar Hero där man faktiskt liksom emulerar gitarrspelandet. Men just när det kommer till att liksom slå block till en bit så, så blir det nog lite mer komplicerat känner jag. Särskilt det är liksom... Ja, blast beat som man bara... <laughs> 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 <här> nu effekter vi! <laughs> Men Rammstein är alltså, de, de, har, de, alltså, de är rytmiskt väldigt simpla. Liksom. Mm. Och de har gjort sig, jag tror att de hade gjort sig helt perfekt för Beat Saber. Mm. Mm. Så, så Rammstein är mitt svar. Mm. Det är klart, jag har mm. alltid gillat Rammstein, alltså sen typ 2002. Men det har liksom inte varit mitt favoritband. och Sen såg jag dem live förra året på Ullevi. Och nu är de ett av mina favoritband. Det, är typ, det var liksom det absolut mäktigaste jag någonsin sett. Det kändes som att de brände typ 5 miljoner dollar per minut bara i eldeffekter. Var... Hur, hur kom du i kontakt med Rammstein? Uh, jag såg den... <laughs> Lilja Forever? Nej, nej. Uh, jag ah, såg okay. tri Triple X med Vin Diesel. <laughs> ah, de var med där. Okej. Okay. Den jag filmen såg... börjar med att uh, det är liksom en cia egen som blir jagad in på en klubb där Rammstein spelar och de har liksom sådana här masker, masker. som gitarristerna har på sig. Så att de uh -huh. sprutar eld ur käften typ när de spelar. Alltså bara, det var liksom... Jag blev helt mindblown och spelade i Foye um, okay. Ja Okej. Jag, jag tänkte att du sa 2002, jag tror att Lilja Forever kom 2002 kanske? Rammstein uh. har liksom... De, mycket såhär, David Lynch var liksom instrumental i att de skulle liksom få för att David Lynch hörde körde deras första album, och bara okej, okay, det här ska jag ha i. En, jag kommer inte ihåg vilken film det var han gjorde som han stoppade in. Jag tror till och med det var två Ramstein-låtar som han stoppade in. Mm. Uh, så, att, så att film har liksom varit uh, en väldigt liksom, stor liksom, opportunity för Ramstein att nå ut. Ja, uh, Ja, precis. Ja, men det är inte så himla... För de är tyskar, eller hur? Uh, ja, det är ändå vanligt i världen som har nått, alltså så, som sjunger, helt på tyska och har nått liksom, listettorna ja. i USA. Det var det jag tänkte också, för de sjunger väl på tyska. Liksom. Ja. Så. Mm. Sångaren hade fantastiska namnet Till Lindemann. Ja. Ja, till Lindemann, ja. precis. Och de är i blåsväder just nu. Vilket är ja. inte, inte kul. Jag har också eh. fått min beskärda del av Rammstein faktiskt. Min pappa lyssnade på Rammstein. Det var inte helt solklart från början för att han Tyckte liksom av det han hade hört att de kändes väldigt enkelspåriga. Sen när han liksom började nörda ner sig lite i vad de hade släppt så hittade han en hel del som han gillade. Och jag har också en del låtar som jag liksom tycker om och inte kanske lyssnar på till vardags. Men jag har gärna med det liksom när jag tränar och liksom sånt. Mm. När man ja. behöver ha lite puls och lite driv i musiken. De har typ alltså, musikindustrins fetaste gitarrton. Jag fattar inte hur, hur, hur du kan låta så jävla nasty och clean på samma gång. Uh, ja men verkligen. Om du fick välja en låt som du verkligen känner att, om de skulle ha med ett Rammstein-paket i Beat Saber. Det här är liksom kronjuvelen av låtarna. Vilken skulle det en vara? En låt? Hmm. En låt som verkligen måste vara med. Alltså jag känner ju att Du Hast måste vara med. Det, alltså, det måste nästan vara deras mest kända låt, va? <laughs> Den enda låten jag kan av Rammstein. <laughs> <laughs> jag, tänker inte säga, jag tänker inte säga Du Hast nu för det kanske låter dumt. Så sa du det åt mig, Oliver. Ja, men Jag kan du faktiskt förvånansvärt upp, alltså. många. Ja. Men, vilka är dina topp tre Rammstein, Amanda? Oj, ja, det är fan svårt alltså. Bara liksom de första som kommer upp. Twitter tycker jag väldigt Twitter, mycket om. Twitter. Ja. Sen så tycker jag väldigt mycket om Man gegen Mann också. Man gegen man. Jag gillar att jag liksom får en liten så här jingle efter varje låt. <laughs> eh, oj, jag vet inte nu vilken jag skulle... Keine lust kanske? Keine lust är bra. Um... Ja. Dohast alltså, hade passat jävligt bra. Deutschland hade passat, gjort sig jävligt bra. Um, jag tror att Man-Gegen-Man hade jag liksom kanske väl, äh, vält. Hade jag nog valt om jag liksom, äh, behövde välja en att ha med mm. i Beat Saber. kan vara min favorit. Den hade gjort sig ganska bra. Mein Herz, äh, brennt äh, är också en favorit. Jag vet inte om den hade gjort sig lika bra för att den är lite... Den har ju den en ganska fantastisk långsam. melodislinga. Vad är skit Skitbra, men, men den har liksom inte samma driv, liksom, eh, samma rytmiska driv som typ eh, någonting som Du hast eller Deutschland har. Eh, alltså, man hade kunnat göra roliga Beat saber ja, men Man vet aldrig, det, det kanske kommer. Eh... Det beror på. Jag vet inte hur ofta det kommer liksom låt till Beatsaber. Det är väl typ den nackdelen med att spela Beatsaber på Playstation och inte på PC. Det är ju det att på PC så kan du modda in låtarna. Precis. Det finns ju otroligt mycket mer låtar på PC än vad det finns. Jag är lite förvånad över hur få paket de faktiskt hade Liksom till salu. Men det kan också hända att Beatsaber kanske inte har sålt tillräckligt bra. Och sen så tänker man liksom så här att varför skulle någon på PC köpa om du enkelt kan lägga in egna låtar. Och sen på konsol är det inte tillräckligt stor publik för att kunna liksom licensiera musik. Jag är otroligt så överraskad över att typ Panic At Disco är med. Och mm. Fallout Boy. Ja, det är folk ja, är det på det. studion som bara jag älskar Panic At Disco. Ja, När jag, <laughs> typ jag var 14 år gammal. <laughs> ja men det är lite så här typ att det låter lite som det här. Ja, men slå på One Tree Hill liksom de första tidiga säsongerna så har du liksom en setlist. Nada Surf. Ju, alltså jag, älskar, alltså jag älskar typ soundtracket i Two, Hill säsong 1 och 2. Jag tycker det är jättebra. Det konstiga som är Panic at the Disco det är ju liksom att de låtarna som de har valt att ha med det är ingen av dem som jag har lyssnat på. Jag lyssnade på typ deras första skiva tror jag eller om det är den andra där de liksom kom upp i mångt och mycket som ett av de här vi säger, inom citationstecken emo-banden. Den enda som jag har köpt av just Panic, det är ju den här covern på The Greatest Show från The Greatest Showman. Det är ju en fantastisk låt. Ja. Oh. Ah. Ah, man kan man, man kan, be... man kan man kunna göra någonting med. Ja. Eh... Typ duality och... Kanske System of a Down också. Ja. Oh. <laughs> ah. <laughs> ah. Jag börjar tänka på såhär Shop Zooey. Ja uh, okay. uh, men uh, kul med bitar. Jag hoppas att det kommer lite mer uh, låtpaket. Ibland så här, jag startar jag i rockband och så bara kollar jag vad det är för ny musik som kommer senaste halvåret. Sen köper jag några låtar och sen så spelar man det några timmar. Men där har uh, du mycket. Uh, mm, ja men där är mycket. Och ändå finns det mycket som jag gärna hade sett som inte kommer dit. Så kommer det någon så annan poplåt som man bara säger vad, vad, vad tänker ni med? Uh, ja, populärt och allt det där. Men uh, Oliver du och jag spelar ju lite andra spel. Så att vi har ju båda spelat Planet of Lana. Mm. Som uh, utvecklat av en uh, studio som är i Göteborg faktiskt. Ja och det är alltså... Jag, jag tror att jag hade nog inte startat spelet om det inte var därför. Jag bara, ja. Göteborgarspel, det här ska spelas. Och sen också att det fick jävligt bra betyg av ja, media. Det, ja, det har ju, har ju fått väldigt höga betyg och vi har ju också blivit rekommenderade det här spelet av flera lyssnare till och med. Ja, DJC skrev på Twitter såg jag. Precis äh. och, och, och jag har ju haft... Jag har väl inte riktigt haft ögonen på det så för att jag kommer ihåg när det visades upp första gången så att det, det är jättefint och så förutom karaktärerna så jag tycker det inte ser så bra ut. Så att det liksom får mig lite så här. Uh. Eh, men... Karaktärerna ser ofärdiga ut. Alltså, det, jag tycker att de skär sig lite mot resten av spelet. Men det är lite som att man skulle ha en så här fantastiskt vacker canvas liksom, med så många olika nyanser och färger och former. Sen har man satt dit streckgubbar. Det är, alltså, det är ju ett medvetet val. Det finns en ja. konstnär som Jenny tycker väldigt mycket om som, som ritar liksom väldigt ateljerade och, och jättevackra motiv från Göteborg. Typ. Alltså, liksom Slottsskogen och Kungsportsplatsen. Ja, om vi tar till liksom här här exempel Limbo Inside. Det är ju liksom inga spel som har någon så här karaktärsdesign som är intrikat på något vis. Men jag tycker ändå att den fungerar i kontexten. Här så känns det som att det sticker ut för mycket. Det sticker lite i ögonen. Det är nog också bara för att de har så himla döda ögon i och med att det är liksom två stycken svarta prickar egentligen. Men jag, tycker att, äh... jag har inte reflekterat över det. Men, men det jag skulle säga om den här konstnären som gör lite olika göteborgsmotiv är att hon ofta lägger till sådana här liksom originella figurer som hon gjort som egentligen bara är liksom. Mm. Och Jag kliar mig lite i huvudet över det, för här har vi liksom den här hyperrealistiska Typ spårvagnen, sexan. <laughs> Och så bredvid har vi liksom en så här, typ här Michelin-man, fast utan ränderna i princip. Um, mm. Så att, alltså, ja, det är för, ju alltså, liksom... Jag tror också liksom det är absolut medvetet. Så, sen så, alltså, jag tycker att det ser lite märkligt ut, men um, allt annat i spelet är ju skitsnyggt. Alltså, du har ju de liksom här miljöerna som ser så här... Alltså, otroligt vackra och jag tycker designen på robotarna eh, som syns är ju skithäftiga. Det är liksom lite om typ det känns mer som ett avskalat eh, Simon stålenhag robotar typ. Eh, mm -hmm. Vilket jag tycker är skitsnyggt. Eh, men för de som inte vet så Planet of Lana är ju typ ett 2D-pusselplattformsspel pussel i stil med limbo och eh, inside. Mm. Ja, det är, oh, jag vill det verkligen kasta in Planet Alpha där. Att där kände jag att det fanns ganska så mycket likheter. Både liksom fysikmässigt och visuellt. Ja, ähm, ja, det har inte spelat, men, men det känns som att Limbo var liksom den första i... Alltså, alltså inte den första av sitt slag, men som gjorde liksom... Ähm, och, och men lite hur man, gör, hur man berättar en historia i den här kontexten samtidigt ja, som det är lite så här trial and error. Och, så, ja, och hur, typ. liksom, hur man bygger ut pusslen. Ähm, Liksom och och så det liksom att det är ganska så är, Fysiken är, man, man känns ganska tung och seg och långsam. Vilket spelar in då i liksom, att man ofta är jagad. och måste liksom röra sig från skydd till skydd när de här robotarna letar efter dig. Ja, och, och det som händer i spelet då är egentligen att man. Det, det, det blir som en typ av en invasion. Det kommer en massa robotar som egentligen rövar bort alla människor. Eh, och spelet går ut på egentligen att man letar efter sin syster som också har försvunnit där och så hittar man en liten varelse som, som hjälper en genom spelet. då. Och Det är så mycket pusslen bygger på. då. Att man inte bara ska hålla sig själv i liv utan också även det här, den här varelsen. Så att den inte ja, dör. Precis, och man kan ge Det är olika, liksom liksom... det som, som får det här att sticka ut lite från typ inside och limbo. Ja, precis, som är min att, referenspunkt. I att du har en liten fyrbent kompanion. Mm, ja, exakt. en pupp med svans. Så, så att det gäller liksom att hålla, båda ska liksom klara sig då. Så pusslen, pusslen bygger ju ofta det på att du måste ta dig till ett ställe med hjälp av kanske den här inte, och sen så ska ju liksom den också komma till dig eh, eh, och hjälpa den då. Och sen så har man, man, man liksom har liksom olika kommandon, man kan liksom peka att gå hit och sen kan den liksom typ interagera med olika objekt i världen. Man kan säga åt den att stanna och sen kalla till sig den och så. Så djuret äh, kan hoppa mycket högre än det och komma till avsatser som inte du kommer till. Och, men, men, men den gillar inte vatten så du, du måste simma och typ hämta ungefär som vi läste, typ en stock eller ja, någonting precis. som han kan komma över på. Äh, så det är mycket det jag tror liksom också att spelet försöker liksom bygga upp, att du har liksom en relation till det här kreaturet. Då. Äh, <laughs> och liksom att det ska typ vara, <laughs> det, nu är det som jag pratade om typ du, stycke kött. <laughs> man har med sig en ko. Ja, man, <laughs> så att man liksom, har, man, man liksom får något emotionellt band till, till, till den här då. <hör> och liksom som, som, som höjd referenspunkt till liksom den här typen av spel så har jag egentligen inside, för jag tycker inside, precis som typ Journey, är ett, ett, ett perfekt spel i, liksom i det området där den spelar då. Um, och Jag känner liksom att det här spelet, jag tycker det är, är okej. Okay. Uh, jag tycker inte att det är fantastiskt. Uh, jag, jag, jag känner liksom så att pusslen är väl ganska roliga. De, de är liksom lagom kluriga för att man ska liksom behöva tänka till lite. Eller liksom, man liksom har också kommit på typ, den här lösningen. Hmm, Undrar om det här funkar och ofta gör det. det. Eh, så, så det tycker jag fungerar väldigt bra. Det är lagom för det mesta, men det är typ två gånger i spelet som jag bara, alltså jävlar, vad håller jag på med? Ja, jag hade också något ställe igår, det var liksom att där, till skillnad från många andra pussel så behövde du vara mycket, det krävdes en annan skill att klara det pusslet. du behövde vara mycket mer kvicktänkt liksom i kommandon och så där, vilket skiljer sig ganska mycket från hur pussarna var varit tidigare. Eh, så som liksom bara blir så oj då, nu, nu, nu helt plötsligt blir det lite knepigt. Eh, men det jag tycker att spelet misslyckas med med sina pussel och, och, och där jämför jag ju direkt egentligen med inside. Det är det att världen, alltså pusslen tycker inte jag hjälper till att berika världen mer. Alltså det är inte som att jag gör de här pusslen och sen så förstår jag spelets berättelse eller tematik bättre. Jag tycker det som Inside gjorde så bra, och det som gör Inside så, alltså så otroligt bra det är just det att många av pusslerna där var ju så att okej okay, men du är den här lilla pojken, du verkar bo i något fascistiskt samhälle, du är fångad och du försöker fly. Det var ju liksom det att man, man pusslerna byggde ofta på att okej, okay, du flyr för att de här är livsfarliga och sen så får du liksom spela med i hela det här området där, liksom att okej okay, nu, nu, liksom, nu måste du låtsas typ vara en, en, liksom, en, en hjärndöd människa som bara typ Simon Sess. Liksom, det är ett av spelets bästa pussel. Liksom pusslerna och världen hängde ihop på ett annat sätt. Eh, så det kändes som att även när du gör ett pussel så berättar det pusslet en historia eh, för dig. Eh, tills hela slutklämmen då det typ ballar ur lite. Men eh, så det, är där, det är det jag tycker Inside gör så himla bra. Och då är det ju väldigt svårt att göra ett, ett spel som spelar i samma genre och sen har man kanske inte riktigt det. Eh, vilket gör att spelet liksom så att jag ser inte storheten i det även om jag tycker att det är bra. Med tanke på att spelet fick så himla höga betyg. Jag, jag, jag kan hålla med och, och det var ett sånt spel som liksom från start fram till liksom eftertexterna rullar liksom hade mig tänkandes på, inte liksom tänkandes på på spelets pussel och sånt. Det gör ju detta spelet också, liksom att jag hela tiden klurar på vad jag behöver göra för att komma vidare. Utan också liksom kontexten till allting. Och vad som händer och vad det försöker säga. Och eh, det här spelet hade inte riktigt samma liksom what the fuck klimax eh, som Inside hade. <laughs> Jag älskade den delen. Um, ja, det var helt, helt bisarrt. Och, och så här, väldigt skrämmande också. Liksom, ja, det var väldigt uh. alltså, nasty. Men samtidigt liksom uh, bara empowering. Och, uh, och det, här, liksom, det säger också någonting liksom, om den världen som vi rör oss i. Och det här spelet mm. känner jag har... Ja, alltså, jag, jag kände liksom att jag hade lite mindre att säga. Och, ja. oh. och, men det, är, det, liksom, det finns massa grejer som kan gå helt över huvudet på mig. Men, men det kändes som en ganska, um, ganska liksom typisk, typ aliens kommer och rövar bort någon viktig person i ditt liv och du ska liksom rädda personen. Um, och spelet bryr sig inte helt mycket om att liksom, um, ge kontext till vad de här maskinerna kommer ifrån eller vad deras ultimata mål är. Liksom allting är utan dialog också, vilket jag tycker funkar bra. Uh, uh, och mycket, alltså Spelet lever ju mycket på sin presentation. Liksom, hur det ser ut och mm. hur det låter. Musiken är väldigt trevlig och det finns liksom regelbundna sånger. Och... Det känns som att de typ har tittat på Alltså just när det kommer till musiken, för det är också något som spelet har fått liksom väldigt bra kritik kring, det är ju det att det känns som de har tittat på en jäkla massa Steven Spielberg-filmer och eh, lyssnat på John Williams. Mm. Ja, mm. möjligt. Det har väl alla i och för sig. <laughs> men... Jo, absolut, men jag kände det var liksom så att det, det var inte soundtracket jag hade väntat mig, men det kändes väldigt mycket som en så här äventyrsfilm från typ 80-90-talet eh, mm. med soundtracket. Mm. Eh, men de förklarar ändå Alltså om, du, om du hittar spelets shrines, vilket är typ spelets collectibles, då, då kan man få förklaring oh, på vart robotar kommer ifrån. Jag hittar bara från. en sån. Uh. Jag hittar fyra och jag tycker att jag har varit jättenoga. <laughs> när jag liksom oh. kollat. Men, men där är också problemet med att spelet liksom har så att, det är lite den här trial and error-plattformen, det här med att du dör väldigt lätt. Eh, vilket gör också att det kan finnas ställen där jag kanske kan hoppa ner, där jag trodde att det är en avgrund istället. för att typ hålet innan var en avgrund och då testar man inte på nästa. För att man vill liksom inte dö typ fyra gånger per skärm. Bara för att testa alla grejer. Ja, nej. Alltså såhär, jag, jag, jag tycker definitivt att inside är ett bättre spel, men samtidigt så även om det är så lätt att göra i jämförelsen så är det också kanske inte världens rättvisaste jämförelse och för att inside är liksom det bästa jag kan komma på som gör vad det här spelet gör. Liksom. Mm. Uh, och jag, jag hade inte mycket att klaga på med spelet. Alltså som sagt, det är som, jag hade kanske önskat att det fanns liksom, lite mer substans i liksom, spelets narrativ. Och det, det har som sagt inte de här liksom, uh, stora gut punches som, som Inside hade. Eller Limbo för den delen. som jag inte tycker om lika mycket som inside men fortfarande är ett ganska starkt spel. Um, men jag känner mig liksom inte hooked. Det är det. Det, är liksom, det, det, det känns ganska bra att spela så här mellan Zelda och andra stora spel men det är liksom inte så jag bara att jag måste se slut. H hade det varit längre än vad det var, så jag klarade på ungefär lite över tre timmar. Hade det varit längre än så så tror jag att jag hade nog liksom inte tagit mig igenom det. Förmodligen. Uh, Nej, precis. Och särskilt eftersom att jag är sån nu, liksom, jag är i det skedet i mitt liv nu, att liksom, alltså, jag känner ingen skyldighet I att klara grejer som jag startar. Du är bättre på det, liksom, att du, du tar dig igenom grejer. Uh, men, men jag hade trevligt med det, alltså, liksom, jag var aldrig uttråkad. Och jag tycker att pusseldesignen är liksom tillräckligt liksom finurlig och, och, och ska man säga, engagerande för att liksom hålla mig engagerad i de här tre timmarna. Och jag blev ganska fäst vid det här liksom lilla djuret som, Mui heter det tydligen enligt Achievement-listan. Mm. <laughs> um, och uh, mot slutet så, även om det liksom, som sagt det inte blir samma uh, massiva klimax som Inside hade så uh, liksom, det hände ändå tillräckligt för att känna att liksom, jag... Okej, okay, men jag jag, jag... jag bryr mig om, jag vill att de här två ska liksom, nå sin destination nu och Det var typ en gång i spelet som jag liksom kom till en plats och jag kände att oj, vad, vad betyder det här? Liksom. Mm. så att det är liksom inte liksom Jag vill inte få det låta som att spelet helt saknar substans. Det tycker jag att det gör. Jag tycker att det, det var en väldigt trevlig tre timmars upplevelse. Och, ja, eh, nej men Det är, det är en lagom längd på det. Det, liksom, det överstannar inte sin välkommen om man säger så. Nej. Även, <laughs> så om jag, att, eh. även om jag kanske inte, jag har sett många nyår, jag vet inte om jag hade gått så högt. Men, men det är också kul, det är gött för att, liksom, att jag inte sysslar med recensioner och sånt nu, att jag liksom inte behöver tänka på vad jag hade satt jämfört med alla andra. Liksom. Jag tyckte det var en trevlig upplevelse. och eh, eh, jag är nöjd att jag liksom tog mig igenom det i tid för, för, för att snacka om det idag. För att jag tycker absolut att det är ett spel jag kan rekommendera. Särskilt eftersom att det är så lättillgängligt på Game Pass. I fall av Game Pass, absolut. Liksom, och det är startar. inte långt heller liksom. Nej, så du kan det... liksom få ut ganska mycket av det. Ja, alltså, det är så här. Ska du spela Planet of Lana eller se en Marvel-film? Eh, typ det. Ja, men det, det är liksom ett väldigt lätt åtagande. och... Jag tycker att liksom jag fick ut vad jag, vad jag investerade där, i det. Liksom. Så att, Och som sagt, hatten av till deras, till deras artists. Ja, gud ja, det, det är verkligen det är superfint. Fint. Alltså det, så är det, förutom, förutom karaktärerna. – då Vyerna är ju otroliga. Men jag känner så här när jag sitter och funderar lite grann. Det finns två genrer som jag ändå har spenderat relativt mycket tid i sedan jag började liksom fördjupa mig mer i spelvärlden. Och pusselplattformare och Metroidvania-spel i 2D. Det känner jag verkligen är sådana spel som jag inte är sugna längre, eller sugen längre på att ta mig an. Och Jag vet inte riktigt varför. Jag känner mig liksom lite mätt på de genrerna. Ja, att samma sak jag skulle ju spela Somerville i vintras. Och jag spelade en jättekort stund innan jag blev förbannad på det. Och Sedan så kände jag ju liksom också att jag hade svårt att motivera mig själv till att sätta mig med det igen. På grund av att jag hade liksom flera andra upplevelser som jag hellre tog mig an. Och jag vet inte, Det kan ju vara att man har olika faser i livet där man uppskattar olika typer av spel. Jag har ju till exempel kommit in i en mer strategisk fas. Jag menar nu när jag lutar mig tillbaka och pillar naveludds-spelar egentligen. Då är det ju Grindstone som jag spelar igenom och det är ju pussel. Men det är också liksom strategiskt pusslande. Där jag kan liksom luta mig tillbaka och sätta på en bok om jag vill också samtidigt. Det har jag liksom som min typ av avslappning. Medan när jag vill kanske liksom spelar lite mer aktivt, så då ser jag ju liksom fram emot Diablo 4. Som vi ska spela imorgon. Där man eh, verkligen är mer aktiv och mer mobil. Eller vad man ska säga. Och jag känner att segheten som man ställs inför i den här typen av plattformar. Alltså det tar lite emot mentalt. Att eh, hugga tag i det igen. Nu vet inte jag vilket är det senaste i, i genren liksom, det var ju som jag tog mig an. Men det har ändå kommit ett gäng längs med årets gång. Eh, och jag känner att alltså Limbo till exempel, som jag faktiskt tror att det spelade innan Inside. Det har ju en väldigt särigen stil. Och på det så vinner det väldigt mycket. Men samtidigt så är det också någonting som gör att det är så lätt att skapa irritation i den typen av spel. Det vill säga att, ta Limbo som exempel, det finns pussel som rent av känns som att de har jag gått snäppet för absolut. långt. För att det är så pass lätt att man känner att jag borde ha sett det. Men samtidigt så är det någonting med det som inte gör det tillräckligt uppenbart. Så man står och harvar i 20 minuter på ett och samma ställe och flyttar någon jäkla stackars låda fram och tillbaka till som man kommer på att man typ ska knuffa ner lådan i ett litet hål som man inte har märkt än. Ja, men Limbo har också väldigt många gatcha moment. Ja. Liksom så här bara Typ att haha, du dog, visste du inte om det här din dumhet. Nej, eh, Man hoppar har... på en plattform och bara pang så blir du mosad. att det var en fälla och sen så undviker du den och så nästa gång du kommer till en liknande så hoppar du över den och då dör du för att <laughs> då ska du ja, gå på en plattformen. <laughs> – liksom. och, och, och så är ju inte Planet of Lana. Nej. Nej, nej. Det är mycket möjligt. Men jag bara känner liksom att det är någonting som gör att det tar emot lite grann. Precis samma sak som när det gäller de här Metroidvania liknande spelen. Alltså jag tycker ju att Ghost Song till exempel, som du spelade för ett tag sedan Jimmy, ser ju liksom väldigt intressant ut på pappret. Men samtidigt så känner jag så här, det kommer jag nog inte vilja spela. Eller kommer jag vilja det? Jag liksom brottas lite med mig själv för att det känns som att det är någonting mentalt som sätter käppar i hjulen för upplevelser som det finns ändå ett visst intresse för. Alltså jag känner igen mig för att jag håller med. Ett par av mina absoluta favoritspel är Metroidvanias, Men den liksom, genren gör mig liksom inte så upphetsad, bara liksom, on its own. För att för mig handlar det väldigt mycket ifall, ifall ett Metroidvania ska, ska funka för mig så, så ska det, liksom movement och ability ska vara extremt jävla välgjorda. Så typ, or, Ori är ett exempel på en Metroidvania som verkligen det funkar perfekt för mig. Um, det, det, har, det har allt. Um, men sen alltså hur många gånger jag inte försökt ta mig, ta mig in i Hollow Knight alltså. Liksom, och det, det är ett sånt spel som jag alltså det har men början i Hollow Knight är också svår. Alltså det, det, det är en tröskel att ta sig in i Hollow Knight. för början är inte jättebra. Just för att du, liksom, du har inte karta, du har karta, du, du saknar väldigt många förmågor som gör det liksom trevligt att spela det. Vilket man får först några timmar in. Eh, och jag älskar ju Hollow Knight. men jag kommer också ihåg det. att, att jag kämpade mig i början för att liksom komma in i det. För jag var så här att ja, nu har jag spelat en timme och jag, jag känner inte riktigt men jag måste ge det en chans för folk att se att det är så bra. Och sen så helt plötsligt klickar det. Ja, det var alltså lite samma sagt, sak med Outer Wilds till exempel. Ja, var det alltså, jag är helt, svårt. helt övertygad om att uh, Hollow Knight är ett liksom, makalöst spel. Uh, inte bara för att, för att du tycker det och, jag, och jag, jag tycker att du har ganska bra smak i spel. Uh, den är väl okej. <laughs> jag, jag skulle liksom, säga att den är exceptionell. Eh, eh, många av mina liksom favoritkritiker, liksom. folk som jag ofta liksom, linar upp med, eh, tycker också att det är liksom, verkligen cream of the crop när det kommer liksom, i den genren. Men, men det är den här tröskeln som du pratar om, alltså liksom, att jag bara, allt ser fan likadant ut, liksom, jag tycker att de hur det här ser ut, det är bara mörkt och trist och deprimerande. Och liksom, det, <går> mm, det känns inte bra att slå fienderna. Och, det känns inte bra att bara liksom röra sig längs banorna. Och ifall fall inte gör det då, då faller det för mig. Um, och Samma med, samma med liksom pus, pusselplattformar. Liksom att det, det krävs mycket. Så nästa gång liksom Inside-teamet släpper någonting då vet jag att jag kommer spela det. Men Det är inte en genre som, som liksom bara på egen merit liksom lockar mig oavsett vad. Um, å andra sidan, jag vet inte vilken genre som, som liksom by default gör mig äh, upphetsad jag, heller. Jag kände, jag kände, Survival horror. Jag kände lite samma. Oh, ja, Oliver, där har du någonting. Uh, uh, oh. Jag känner lite samma sak. Att jag tror inte heller jag har någon genre så jag känner att oh, den där genren, då måste jag spela DSP, utan det spelet. Det handlar väldigt mycket om kontexten. Okej, okay, det där är ett metroidvania har det någon intressant hook jag inte sett tidigare? Liksom. Ja, Nej, men jo, men Samtidigt så det... har jag ju varit väldigt svag för den här typen av så här artistisk upplevelse. Där det går ganska så långsamt. Du fokuserar mer liksom på pusslerna än på skicklighet liksom rent fysiskt. Men samtidigt känner jag att det är någonting som skaver lite granna. Och När det gäller Metroidvania till exempel så har jag ju flertalet spel som inte jag har spelat klart. Däremot så har jag ju spelat klart det tillsammans med andra, men till exempel Ori and the Will of the Wisps har jag inte spelat klart. Även att jag tyckte att det var ett kanonspel. Ja, men det tycker jag också att det är. Äh, men, men, alltså Jag tror att min poäng är att jag förstår vad du menar Amanda. Liksom att det, de här genrerna, liksom, jag har inget emot dem specifikt men det bara krävs det där lilla extra för att det ska verkligen klicka för mig. Um. Ja, men precis och det krävs ganska så lite för att man ska surna också. Alltså Ta Little Nightmares till exempel. Det har ja, ju en till att du inte spelade uppföljaren. Jag har bara spelat uppföljaren. Men, men jag kom inte långt in ah, okay. i um. Jag plöjde mig envist igenom det första spelet. och Det är inget dåligt spel på något vis men det fanns vissa saker som irriterade. Till exempel att man måste hålla in, jag tror det var R2, medan man klättrar och sånt. Så oh. När du liksom väl har tagit tag, då kan du faktiskt trilla ner om du släpper den knappen. Ja, oh. alltså, sånt stör mig inte så mycket. Alltså, jag, jag tyckte väldigt mycket om, liksom, återigen, designen på det spelet. Att det är liksom, så att, uh, ifall Pixar hade gjort en skräckfilm det är ganska spännande för mig. Men, men spelmässigt så hade det inte liksom den hooken. Liksom. Alltså det är det här, jag ska flytta lådor, klättra upp för rep, liksom, bara tajma mina hopp mellan dem här för att inte bli upptäckt av det stora monstret. Liksom, ingenting som jag inte har gjort massa gånger förut för det här laget. Och... Jag spenderade väldigt mycket ilsken tid i köket minns jag. För att där var det klurigt att hitta bra timing. Mm. Men apropå genrer genre som vi kanske inte riktigt spelar i vanliga fall så Oliver, du och jag har ju faktiskt gett oss in i fightinggenren med Street Fighter 6 som vi båda har sett väldigt mycket fram emot. Jag är så jävla hög på Street Fighter 6 just nu. Och, och vi spelar, alltså de som har lyssnat på podden. På Street Fighter 6. De som har lyssnat på podden. en... en <laughs> en längre stund. De vet ju om att det är ju inte ofta vi pratar om fighting-spel här så länge mm. det inte typ är Smash. Mm. Verkligen inte. Mm. Eh, och av någon anledning så såg vi båda fram emot Street Fighter 6 väldigt mycket och det har vi också spelat. Och jag kände det var väl också en grej som också har gjort att jag tror att vi har peppat upp varandra lite just för att vi kunde spela tillsammans den här gången. Det här är första gången som jag köpte street, ett, ett, ett fightingspel, fighting-spel liksom när det är nytt sen Soul Calibur 2. Vilket kom, vad fan var det, 2002 eller nåt sånt Okej, okay, alltså det är 20 år sedan. Och jag, jag har testat liksom, jag, jag har kört Street Fighter 4 lite grann, jag har kört Street Fighter 5 lite grann och jag har kört Tecken... Eh, vad är det, det är som... Är det sjuan som finns just nu? Är det 8 ja, jag... som kommer snart? Det är åtta som kommer snart, det. ja. Så att, och Mortal Kombat, och jag försökte spela liksom Killer Instinct när det kom. Okej, okay, okay, så det spelade när det var nytt, för att det fanns inte så mycket annat att spela på Xbox One när den släpptes. Ja, och det var gratis också, va? Visst ja. var det free to play? Ja, det var free to play. Ja. Jag fick recensera Guilty Gear Strive för typ två år sedan, eller någonting sånt, och det blev verkligen smärtsamt i påminnelseväg om hur dålig jag är på den typen av spel. Ja, jag, jag är inte bra på, på fighting-spel heller, och och det, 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 det är roligt för att det finns nog ingen genre som jag spelat så lite som jag ändå är så fascinerad och så attraherad till. Som fighting-genren. Mm. Um, jag, jag har varit väldigt fascinerad av hela den liksom subkulturen inom gaming som är liksom fighting-communityt. Jag, jag gillar att liksom kolla på Evo och uh, det bara är någonting det här med liksom att man, det är Två spelare är som är mot varandra. Ja, precis. Det, liksom, det finns liksom superstjärnor i den här communityn. Och det är, liksom, eftersom att det inte är en lagsport så blir det liksom inte att ja, jag håller på det här laget eller jag gillar den här spelaren i det här laget utan det är att jag håller på den här människan. Och det, man kan verkligen känna energin i rummet när det är liksom två spelare som möter varandra i, i Street Fighter på Evo. Och man vet liksom Alltså, jag kan inte ens föreställa mig hur många hundratals timmar de har klockat liksom, för att få in de här strategierna, de här komposerna. Mm. För, att, och... för att det är någonting som blir smärtsamt uppenbart när man spelar nu. Det är liksom så här att för att bli bra så måste du liksom, det, det räcker inte med att du spelar, du måste träna. Spelet. Ja, du, du måste verkligen alltså, du kan hänga inte, du... dig till det. För att man, mm. liksom, så att, om, om jag liksom ser till mig själv så här, när man liksom har kört mycket FPS-spel och, sånt, och liksom har blivit bra på Battlefield eller Halo, eller någonting, sånt, då räcker det med att du spelar matcher. Och visst, jag säger också att det hjälper att spela matcher i Street Fighter men här måste du faktiskt träna med karaktärerna kanske utanför matcher också. För att liksom så här, vilka moves passar var? Vilken karaktär passar mig? Hur ska jag tänka här? För att det är liksom, det, det, det är inte bara det att du måste vara fingerfärdig i, i, i liksom dina i dina knapptryck utan du måste, det är också mental träning i hur du liksom... Det är extremt mentalt alltså man sitter, man sitter ju liksom... Ja, man sitter ju på spänn både i fingrarna och i huvudet hela tiden. För det är så här, vad ska motståndaren göra? Vad är min plan? Jag måste tänka typ tre steg framåt hela tiden men samtidigt så är motståndaren tänker också tre steg framåt hela tiden. Så att det är liksom... Det är otroligt krävande och det är ingenting du bara kan liksom bli bra på på en handvändning, utan det gäller ju att du tränar. Och Jag tror att jag har nog inte det i mig, liksom att, att, säga att nu ska jag bli skitbra på Street Fighter. för att jag, liksom, det är inte det enda spelet jag vill spela. Men därför är det så kul att du och jag spelar tillsammans nu, Oliver, för att vi är, vi är liksom på samma nivå, vilket gör att vi kan träna och trigga varandra. Ja, alltså det får jag säga att Alltså den det absolut, det jag, det jag skulle säga först om liksom, Smash är att jag tror att en så stor grej till, till varför det är så framgångsrikt, eller en av grejerna är liksom att vilken orangutang som helst kan plocka upp en kontroll och ändå ha kul med Smash. Och det gäller inte riktigt för grejer som Street Fighter. Liksom, jag tror, liksom Min fru tycker att det är kul att hoppa in i Smash då och då, men hon har nog inte gillat att liksom, spela mot mig i Street Fighter. Uh, men! Även om det är djupet och det är liksom, alltså att spelet ändå kräver ett visst engagemang av spelaren. Så har de gjort liksom stora framsteg med just det här spelet jämfört med tidigare delar i att göra det mer lättillgängligt. Och det börjar med den moderna kontrolltypen. Mm. Som jag tycker är, alltså det är väldigt imponerande om de lyckas göra liksom för att liksom strömlinjeforma det är liksom, eh, ska man säga, språket som, som Street Fighter alltid har talat. Utan att nödvändigtvis liksom helt dumma ner det. Givetvis är det liksom en simplifiering. Och du går mista om den totala frihet som du har när du kör classic. Och det är därför jag försöker spela classic. Eh, för att jag vill gärna liksom låsa upp min liksom, potential i det här spelet. Uh, mm. Men det märkte jag liksom när du och jag spelar Och jag håller med alltså det absolut roligaste jag haft med spelet hittills är att spela mot dig. För att vi är väldigt liksom, likvärdiga i skillnivå och vi har liksom, båda har väldigt lite erfarenhet. Inte bara i fighting-genren överlag utan streetfighter specifikt. Um, mm. Men du och jag, liksom, med modern, modern controls nu, så kunde du och jag liksom byta fram och tillbaka mellan olika karaktärer och ändå liksom kunna göra grejer med dem. Så, liksom, som en sån sak som liksom, en vanlig klassisk hadoken som Ryu och Ken gör. Liksom att förut har det varit att du trycker ner och sen gör du liksom en cirkel framåt i riktningen du står. Och sen trycker mm. på eh, en punchknapp och det finns tre punchknappar. Light, medium och heavy. Mm. Och så kommer det ut Och det är en... ju liksom den... Det är den lättaste... Liksom, det är den lättaste specialmoven ja. att göra i hela spelet liksom. Och, och det har de nu simplifierat från tre... Eller fyra inputs blir det ju då med alla ja. tre riktningar plus äh, punchattack till bara liksom Y slash triangel nu då. Mm. Äh, och en shurioken som är... Framåt, ner och sen snett eh, framåt. Och punch är bara liksom fram och, och triangel slash y. Så att alla mm. de här liksom specialattackerna är alltså grisenkla att göra nu. Så att, och det, det, det som detta tillåter då är liksom att spelaren som du och då kan fokusera mer på vad det är vi ska göra i varje given sekund som, som matchen är igång. Och mindre precis. på hur gör jag de här grejerna. Liksom. Ja, så, att, så det blir liksom så här, vilken, när ska jag tajma in den här typen av attack? Ja. Eh, istället och, för att liksom, tajma in den och liksom försöka göra den liksom, komplicerat. Precis. Så att, alltså, liksom, det finns många fightingspel och liksom, <coughs> liksom, det sträcker sig även till grejer som till Bayonetta och Devil May Cry. Som har gett dig så här assisted control. Som är liksom att du behöver bara hamra en knapp och så gör spelet alla attacker åt dig. Uh, och detta är inte liksom riktigt det. Uh, det blir liksom inte att spelet spelar sig åt dig utan det är liksom alla de här grejerna som, som uh, de bästa spelarna fortfarande måste tänka på som uh, avstånd till din motståndare liksom och avståndet som dina olika attacker rör sig på. Och hur man kontrar när, en, uh, när en motståndare hoppar mot dig eller hur man liksom liksom lägger press på dem när de backar och när de blockar och liksom när man ska försöka göra en grapple och när man ska göra sin superart. Alla de här grejerna är fortfarande grejer som händer i huvudet på dig. Och som du måste mm. tänka på för att liksom ha någon som helst framgång i spelet. Det är bara att liksom att med en controls control så slipper du så dedikera all din tankekraft bara åt okej okay, vilket input var det som gjorde den här attacken utan nu är det liksom att okej okay, vilken attack ska jag göra? Och det, är liksom, det, det absolut roligaste med fighten liksom, när, när vi spelar är liksom gamesen som händer. Liksom att vi försöker mm. tänka ut varandra. Uh, för att ja, man... men precis. Bara, vem ska attackera först? Vad tänker man göra? Kan, kan jag försöka manipulera dig till att göra en attack så att jag liksom kan få dig i min plan? Precis, för att, uh. liksom, det, det handlar helt och hållet om att liksom identifiera öppningar att få in sina slag på. Och... Eh, som sagt, alltså när, när du och jag spelar så jag, jag tror jag att vi lekte ju runt med lite olika karaktärer men, men det känns som att du har fastnat för Luke. Ja, men det, ja det precis. Luke, Luke har gått väldigt bra för mig just nu han känns ganska lätt för mig som nybörjare att liksom lära mig att vara lite mer effektiv med. Det. Men han är också jävligt rolig att spela för att han har liksom ja, han. en väldigt, liksom, väldigt bra repertoar och tacker som bara känns jävligt bra. Och... Eh, och jag har spelat mycket Ken slash Ryu. Äh, för att det är de liksom, typ, om, om, liksom. Den lilla tid jag har spelat tidigare spel och försökt liksom, öva in så är det de två karaktärerna. Äh, och jag märkte liksom nu när vi spelat häromdagen liksom, att jag kunde liksom se ett mönster i hur du attackerar. För att du, du gillar liksom att closea in liksom, avståndet, gärna med en sån här drive impact. Och sen mm. göra Uh, en typ 3 eller 4 combo och sen direkt efter det så brukar du grappla. Och det är liksom din finisher. Och jag blir så frustrerad, yeah. jag sa det till dig bara fan jag tror jag på dina grapples. Uh, och liksom, <laughs> det jag egentligen menar är liksom att jag vet ju att han gör den jävla grappen Så varför yeah. liksom, <laughs> varför räknar jag inte in det liksom i min strategi? Uh, och till slut, under den sista matchen vi körde så lyckades jag liksom escapa. Uh, alltså liksom, så 4 av 5 gånger. Mm. Och så det plötsligt så är det liksom, okej okay, nu, nu tvingar jag dig att liksom, eh, tänka om lite hur du approachar eh, liksom varje encounter. Och, alltså, och det är verkligen fram och tillbaka och det blir vändningar och det blir, alltså mm. liksom när alltså, båda det, spelarna det har 5% ju... hälsa och man bara usch. Ja men det sjukaste är liksom när man säger att man har fått ner ditt liv till gult och man själv har, liksom, alltså man har typ 75% kvar. Mm. Och sen får du in en lång jäkla kombo så vi ligger båda på samma. Då är det ju stressigt och då vet man så att det är, det är den som får in första smällen här som vinner. Och då är frågan, så här, ska jag gå på offensiven eller ska jag gå på defensiven? Liksom? Mm. Eh, och sen beroende på vilken karaktär man köper, för att vi har ju både Luke, Eh, och sen Ryu och Ken, de har ju liksom Hadoken, ja, har ju Ryu och Ken och sen Luke har någon liksom babyvariant av typ samma. Sandblast vad eh, det. Kallas. Eh, ja, och det är liksom, håller du in RT så liksom, vad ska man säga, du power upp dina moves till exempel. Eh, vilket gör att de kan bryta igenom försvaret. <laughs> eh, och då blir det ju också liksom så här spänning, okej okay, är det en sån attack vi kommer göra och misslyckas man med den så kan det stå sig också dyrt för att man har en mätare som kan gå ner i no på noll. Och då blir du mycket mer sårbar. Mm. Och du har inte samma möjlighet till att vara defensiv. Det är en annan grej, för nu när du tog upp det här med mätarna, att det här med liksom resurshanteringen i spelet tycker jag att har förbättrats avsevärt från femte spelet som hade liksom v trigger eller vad fan det kallades. Och nu har du din drivmätare tror jag det kallas. Och det är den som du använder mm. för att göra overdrives på dina special moves. Som, som du nämnde, liksom, att man liksom stärker sina vanliga specialmoves som hadoken. Eh, eller när de här grejerna. Och det är liksom alltid en sån här grej som man får liksom göra en liten uträkning i huvudet. Liksom, är det värt att jag spenderar två blocks av den här mätaren för att förhoppningsvis landa den här super-hadoken och sen liksom close in? Eller mm. är han beredd på det nu? Och kommer det liksom stå mig dyrt? För att när den mätaren är slut så liksom då... då du kan fortfarande blocka men, men du tar chip damage när du blockar. Och mm. eh, du kan inte göra liksom dina eh, superattacker förrän den mätaren har gått upp. Och helt plötsligt så när någon spelare är i det läget så liksom... Då, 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 man känner hur den andra börjar flåsa i nacken liksom. Ah. <laughs> för att då vill man liksom få dem att bli stannade och liksom då, då är det ju i princip kört. Um, men det var ju så kul igår också för att det var ju... Jag gjorde ju det med flit. Jag tömde min mätare. för att du, Vi hade båda ganska lite liv kvar men jag behövde att du skulle bli offensiv. Mm -hmm. eh, så jag tog slut på min mätare och när, direkt när du såg det så attackerade du och då fick jag in liksom min finisher. Ja, men då, så då, var, då, liksom, då blev jag liksom girig. Ja. Jag bara okej, okay, nu är det ja. mitt. Mi, ja, du bara, så, jag, jag var som en jävla dark Souls boss och du bara det är bara så lite. <laughs> <laughs> eh, ja. Så att det är, nej men alltså det, det, är, ett, det är ett jätte det är bra spel. Jag har inte spelat Street Fighter sedan an 2009. Eh, och fyran var ju jättesvår att komma in i. Just på grund av att det var inte så lättillgängligt. Nej. Eh, men det känns också liksom som att, och det här har vi också pratat om du och jag privat, liksom, det med att allt är så expressivt i spelet. Liksom karaktärerna, de har liksom så här väldigt genomarbetade oh. animationer som bara, liksom, bara dryper av personlighet. Liksom varenda karaktär också. Eh, det är även så gamla snyggt. som nya. Och, det är liksom, och, och hela liksom spelets prestation går liksom i det. Nu har inte jag testat World Tour-läget som är det här singleplayer player utan jag har ju mest spelat ja, med multiplayer med dig och sen har jag hoppat in lite i Battle Hub som är typ en arkadhall. Så de har typ simulerat ja men, ja men de gamla arkadhallarna som det var på den tiden, att det här, du spelar fightingspel och sen kommer någon och sätter sig mitt emot dig. Så, så spelar ni mot varandra mm. eh, och sen kan folk stå runt omkring och heja på. Så du kan ju vara där inne och spektera matcher, du kan, vara, du kan liksom bara sätta dig vid en arkadmaskin och bara vänta på att någon kommer och sätter sig emot dig och, och utmanar dig. Eh, eller du utmanar någon annan som sitter där. Så att det, det är liksom så här att jag kan verkligen tänka mig att om man liksom verkligen kommer in i liksom fighting-spelsvängen i Street Fighter 6 och liksom man kan liksom nästan bygga upp ett community kring där och man känner liksom att om man börjar bli lite bra och lite varm i kläderna, att man kan liksom hitta en grupp människor att liksom spela med. Så, så det, det är helt fantastiskt. Jag är för dålig. Alltså det är verkligen så att man går in i multiplayer och man bara säger att ah, jag kanske vinner en rond och sen så har ju den där personen genomskådat min spelstil totalt och sen blir jag överkörd. Jag får säga att, så, äh, så att det rankade läget, matchmaken är jävligt bra. För att när jag, ah. jag hade gjort mina tio placement-matcher. Jag vann ah. en. Så nio förluster. Uh, ah. Och efter det så har det varit liksom att varannan match har jag vunnit. Ja ah, men det är bra. Och, jag, jag får också köra lite rankat då. Men man, man blir ju man blir lite nedslagen. <laughs> ja alltså det är ja, frustrerande. Liksom när förlorar. man Men, men, men den enda gången jag verkligen har fått råstryk, det var liksom under de här tio då placement-matcherna och i battle-hubben mm. där det inte finns något sorts skillbaserad matchmaking. Så att i liksom det rankade läget så känner jag aldrig att jag har varit liksom helt chanslös. Och det är ganska imponerande. Och nätkoden är fruktansvärt bra, måste jag säga. Ja, um, den, den är faktiskt väldigt bra. Det är någon match jag haft som, är, som går lite slöare, men det har liksom inte... Vi ändå att spela. Eh, utan problem, ja. kände jag. Man, man, kan, liksom, man kan bestämma då hur strikt man ska vara liksom med connection. Och, eh, så det är liksom ett upp till 5 och jag har liksom begränsat det till 3 till fem. Eh, mm. Och jag, jag har inte haft ett enda problem i någon enda match. Och, så att de här liksom betatesterna de har gjort i flera omgångar har verkligen betalat sig. och alltså, Jag håller med, alltså, hela spelet bara liksom skriker premium. Och liksom, någon sorts liksom massiv comeback för hela, inte bara Street fighter eh, serien utan liksom hela genren. Att liksom hela mitt mm. YouTube-flöde är liksom, 50% av det är Street fighter grejer och, Ja, och det är eh... för, att, för att det var ju lite på samma sätt som när Street Fighter 4 kom så, så gav det en ny nytändning till också hela genren. Och Street Fighter ja. 4 blir liksom basen för många av Capcoms eh, fightingspel framåt. Och som typ, ja Marvels Capcom 3, Sen kom det ju massa olika, Street Fighter 4 och sen kommer jag inte ihåg, det någon annan, men liksom det, det liksom blev ett... De, pump, de, liksom, de, de pumpade på för mycket så att det kommer kom nästan Street Fighter varje år. Liksom så här super Street Fighter 4, ultra Street Fighter Championship edition. Eh, precis, och nu med Street Fighter 6 så kan jag ju tänka mig liksom att ja, men kanske vi får se ett nytt Marvel Rest Capcom. Eh, kanske det kommer något annat liksom spel som, som liksom tar de här idéerna och, och, och liksom arbetar med dem. Så att, det, det är väldigt roligt faktiskt. Eh, och att just en sån här gammal serie som, som hade ganska tufft med femman, för femman var ganska bespottat ett tag. Eh, speciellt när det lanserades, då var det inte liksom guld och gröna skogar direkt. Och sen nu med Street Fighter 6 så är det liksom så att Capcom är on fire. Liksom. Ja, femman var verkligen... Det, det togs inte emot väl. för att alltså, Det var extremt tunt på innehåll och bara kändes ofärdigt. Mm. Och det här känns... Inte, alltså det, det är väldigt matigt innehåll. Det, det har liksom mm. inte den största karaktärsrosten. Uh, liksom, så att det, det finns fler spelbara karaktärer i liksom, Street Fighter 5 nu efter liksom flera år av att uh, ha jobbat på det. än vad Det finns dag ett på Street Fighter 6. Men de som finns här är väldigt... Uh, liksom, det är väldigt liksom, bra balans av olika spelstilar. Uh, och... Uh, Alltså, det, det, det är ett fruktansvärt välgjort spel. Och liksom, och så, och bara, det här cementerar också RE-engine som är en av de bästa spelmotorerna som används idag. Mm. Uh, ja, Jag blev så himla förvånad över att det var deras egen engine som de använde. Byggdes för Resident Evil, den döpt efter Resident Evil och så liksom funkar den alldeles utmärkt för Devil May och funkar alldeles utmärkt för Street Fighter, liksom vilken versatility den har. Det är liksom... Det är inte det här liksom eh, Frostbite-grejen, liksom att Dice gör sin egen motor specifikt för Battlefield och sen så liksom tvingas andra utvecklare att göra det. Vad liksom, ska jag göra ett rollspel i Frostbite och det är det bara en mardröm. Liksom, alltså RE-Engine verkar vara helt fantastisk. Eh, det som sagt presentationen är verkligen superb. Eh, och det är lättare liksom att det är mer lättgängligt än vad det någonsin varit. Inte bara liksom tack vare modern controls utan också på liksom de mest eh, pedagogiska tutorial avsnitt jag sett i ett fightingspel någonsin. Liksom där gud oh, jag verkligen... liksom verkligen så här förklarar så att den här karaktären är bra på de här grejerna. Det är de här attackerna du använder vid olika typer av angrepp och sen får man själv testa liksom att, att utföra Precis. de attackerna. Så det, det, Så det är liksom det, Man har jätte, liksom jättebra. det gamla vanliga trainingläget där det är du och en bot som du kan liksom bestämma hur den ska reagera. Och du har liksom din eh, liksom räknare som räknar hur många frames varje attack tar. Eh, och din command list. Men utöver det har du också liksom bara liksom alltså riktigt robusta tutorial listor där de går igenom allting från vad liksom så här ska du tänka när du rör dig. Så här ska du tänka eh, när det kommer till grapples och attacker och specialattacker och eh, där är liksom den här attacken är stark mot den här attacken och du ska de verkligen inte bara liksom ger dig en lista med grejer att, liksom, med kombos att göra utan också förklarar vad kombosarna vad de har för syfte i, i sandlådan och liksom lär mm. dig hur du ska tänka för att bli bra på spelet. Och sen har du spe, specifika tutorial listor för varje karaktär. Så varje karaktär har liksom hur du spelar Ken och så går de in då. Okej, okay, det här är Kens attacker. Han är grym på detta men borde passa sig för detta. Och det här är liksom hans properties. Eh, och så har du också combo training eller vad de kallar det. Jag kommer inte mm. vad det heter men liksom, då är det liksom bara att du väljer en karaktär och så ger spelet dig då okej okay, gör den här kombon och så tränar du tills du får in den och så ger de dig en ny kombo. Så att du liksom hela tiden eh, liksom får testa på att bygga dina egna kombos. Um, och det... Alltså, ja, nej. De, de har tänkt extremt mycket på hur de ska liksom, försöka um, få in så många nybörjare som, som möjligt. Um, och, och verkligen gått above and beyond med pedagogiken och liksom lättillgängligheten. Och som sagt, det här World Tour-läget som jag spelat typ en timme av. Jag tror att jag tror att liksom alla är rörande överens om att det är den svagaste delen av spelet. Det är som Yakuza fast sämre. <laughs> jag har sett många som tycker om det dock så att jag... Ja alltså alla, inte, alla tycker inte att det är värdelöst. Men, men det är liksom den delen av spelet som inte riktigt känns lika bra som alla andra delar av spelet. För att Mm. Liksom det finns en story men, men det är liksom inte mycket till story. Och du springer runt liksom i en, ska man säga, mini-open world och liksom tar på dig olika, bara åh, nu går till korvkiosken och köp en korv som gör att du får liksom bättre defense. Och, och liksom, sånt sånt mm. intresserar mig inte så mycket. Och det, liksom, även om jag köpte detta vad det var, det kostade 750 spänn. Och Jag tycker absolut att liksom jag, jag har redan liksom fått nöje för de pengarna bara att sitta och spela med dig. Liksom, och i ranked. Mm. Liksom. Så det gör mig inte så mycket att World Tour-läget inte är liksom en 10 av 10. Nej. Nej, och det är därför inte jag hoppat in i det. För Det var, så här, det var inte därför jag köpte spelet. Liksom. Utan det var för att vi skulle kunna spela tillsammans. Och det är crossplay, så vi sitter på olika eh, ekosystem. Vilket också är, alltså det är så himla nice. Det funkar utmärkt. Det, men att det är så vanligt idag. Mm. Liksom så att crossplay bara fungerar och nu när Discord finns på liksom alla plattformar också så hoppar man in i Discord. Så är precis som jag ska sitta på partychat i Xbox. Liksom. Hade någon sagt det, det för mig som för typ 15 år sedan att man kommer kunna göra detta så hade jag bara, oh, fuck you. <laughs> liksom. Ja men precis, det är, liksom, det är fantastiskt, det, det, det är helt otänkbart. Men, det, men samtidigt, branschen har ju kommit till en gräns att varför ska en tredjepartsutgivare begränsa sin liksom, community till tre olika plattformar. Nej. Istället för att samla allting. It makes no sense egentligen. Nej, nej men det så... är liksom hur vettigt som helst. Det är bara liksom att, eftersom att man är van vid att det inte alltid varit så. så att det ja. det krävdes att... att Microsoft fuckade upp ja. <laughs> med Xbox One. Och började bara pusha för att det ska gå. <laughs> för Sony var ju stora motståndare. Det tog ju jättelång ja, ja. tid innan de öppnade upp sina floodgates, De var ju verkligen så här att nej. Det var bara, det var, det, det, jag tror att den största liksom smällen från början det var ju det att när Microsoft tillät alla Minecraft-spelare att spela med varandra utom på Playstation. Mm. Då, då, då märkte man liksom att okej okay, men vi kan, inte, vi, vi kan inte vara motståndare till det här för att det kommer bli oss i arslet sen. Nej. Ja, nej, nej men Streetvite 6, i, toppen. Jag kan inte säga det... nog bra grejer om det. Jag, jag är alltså, larvigt imponerad av det. Och, mm. och nu är, det känns verkligen också som att i år är första året den här generationen där vi liksom kommer in i det här. Det är liksom typ 2007-2008. Nu kommer liksom the heavy hitters. För att det har ju varit otroligt bra spel i år. Ja men verkligen. Eh, och av de stora utgivarna. Så att, eh, och vi vet inte hur många, lång tid det kommer ta innan det kommer ett sånt här år igen. För nu har vi ju ja, men liksom Dead Space, Resident Evil 4 Visst vis, mycket remake såklart. Eh, men Zelda. Eh, bara liksom de här senaste veckorna, liksom, vi har Zelda Street Fighter 6, Diablo 4 som har liksom fått toppbetyg. Eh, jag såg att även nya Amnesia-spelet har fått jättebra betyg. Eh, Planet of Lana som vi pratade om tidigare har också fått bra betyg. Så att ni liksom, ja det, det finns gott om spel, riktigt bra spel att spela. Eh, ja, jag, jag, 2023 har varit kanonbra hittills så det, ja, det är inte och jag förväntar mig och. Jag förväntar mig också att Final Fantasy 16 kommer liksom roffa åt toppbetyg och sen har vi Spider-Man i, i, i höst. Och, äh, så att det, det finns att göra ja. om man säger så. Jag såg en tweet nästan... eh, där de frågade liksom, vilken, ja. vilken tycker du är spelvärldens liksom, bästa utgivare just nu? Och jag, jag tror fan att Capcom är där uppe alltså. Mm. Ja, men det, var, det var länge sedan de hade liksom en miss. Nu. Ja, nu, nu, de har varit konsekvent asbra ett ja. bra tag nu. Och det är så jävla roligt för att liksom det var ett tag där som de verkligen sök. <laughs> ja men det har ju gått i cykler också. För det var ju så att innan Street Fighter 4 så hade de exakt samma problem som de hade nu innan de typ Resident evil sen. Ja, det var liksom... Ja. Det, det var att det såg dåligt ut. De släppte Street Fighter 4. De hade några bra år där med, med Monster Hunter Try och, och Monster Hunter på typ de portabla plattformarna. Och så Resident Evil 5 sålde ju jättebra. Eh, eh, Dragons Dogma kom, alltså det, det kom liksom grejer och sen så bara hände någonting och så blev det typ Resident Evil 6. Eh, det liksom såg mörkt ut och nu är de liksom på topp igen. Så att det Just det, kul. ska inte Dragons Dogma 2 komma i år också? Är det, är det i år? Nej det kanske det kan är nästa år. Eller, jag inte jag vet inte om det hade fått, jag, jag, jag minns inte heller men det ska ju också komma så att eh, men det hade varit och, och ett jävligt starkt år då och Capcom, och Resident Evil 4 Remake och Street Fighter 6 och sen Dragon's Dogma på det. Ja, men precis. Så att, ja. Det, det händer mycket, det är i alla fall kul. Men jag tror att det här får sätta punkt för vår diskussion idag. Mm. Nästa vecka är det ett, inte E3, men E3. Mm. så att <laughs> Vi kommer ha en del att prata om Xbox och Ubisoft eh, och, och lite vad som visas upp så det blir spännande. Och jag och Amanda ska ju spela Diablo 4 som sagt så vi kommer säkert ha en del att säga om det också. Eh, men ja, ni hittar oss som vanligt på stresa.com. Eh, där finns också alla länkar till ställen som vi finns som Spotify, Apple Podcast, RSS-flöden. Vi finns också på sociala medier som Facebook, Instagram, Twitter. Eh, ni kan mejla till oss på kontaktesspelsnabbt.com eller kommentera i våra sociala medier eller kommentera på lördag.se där vi också läggs upp. Eh, jag vill också tacka för alla lyckönskningar jag fått efter bröllopet. Det har trillat in flera stycken på olika håll så det är väldigt kul. Tack, det tackar vi för. Ja Tusen tack. Jättefint verkligen. Och med det sagt så hörs vi igen om en vecka. Hej då. Puss i Hadoken!